Från att vara 21 personer i tror jag, april 1986, så i slutet av augusti så var vi över 5000. Och då blev det ju helt plötsligt allvar. Alltså att helt plötsligt så satt man där som ordförande och representerade en otroligt mycket människor. Det var Roger Tikalo som var ordförande. Jag vill absolut inte att han skulle bli ordförande, kan jag säga. Jag tyckte han var en av Stockholms svarta busar då en gång i tiden. Men han hade ju slips. Han hade den enda som hade slips. Alla andra hade träningsoverall på den här tiden. Men Roger hade redan då vit skjorta och slips. Så att de valde självklart honom till ordförande. Jag tror att många av oss som var lite tongivande på den tiden, och jag tror det gäller för alla människor, vi var ju så kicksökare. Inte fysiska kicken, men den psykiska kicken. På samma sätt som adrenalinet pumpar när du springer under ett upplopp. Eller när du begår ett brott eller planerar någonting. Så får du också en enorm kick att betyda någonting, fast även för den goda sidan. Att stoppa ett slagsmål ger ju samma kick som att starta ett. Non-fighting generation var inte den enda åtgärden mot gatuvåldet i 1986. Statsminister Ingvar Carlsson startade Tänk ett slag-kampanjen. Flera kändisar samlades till ett möte på Rosenbad. Bland de inbjudna fanns Anders Carlberg, Fryshusets grundare, och Arne Danner. Det fanns ju en panik i samhället. Statsministern blev skjuten i februari 86. Där det varit en massa uppmärksammade våldsbrott. Och alltihopa det här, det födde ju en debatt om våldet överhuvudtaget. Och jag tror att där så började fokuseringen sen också på Kungsträdgården bli allt större egentligen. Med de kravaller som sen då satte igång i slutet på sommaren 85. Trots Non-Fighting Generations och Fryshusets arbete så blev kravallerna 1987 mycket allvarliga. Sommaren 1988 gjordes därför en enorm satsning på underhållning för ungdomarna. En satsning som senare blev till Vattenfestivalen. 10 dagar kvar till skolorna börjar, en kritisk tidpunkt i Kungsträdgården. Men i år har man garderat sig mot eventuella ungdomskravaller på ett nytt sätt. 2 ideella ungdomsorganisationer, Fryshuset och A Non-Fighting Generation, arrangerar ett fullspäckat program för att locka sysslolösa ungdomar bort från Kungsan. I kväll inleds projektet med bio och disco i Fryshuset. Och i Hammarbyhamnen förbereder man onsdagens invigning av Europas största skateboardramp. Och det var ju för att täcka det här glappet mellan industrismästarnas slut och skolans början, eller Sveriges på nytt födelse varje. Han avslutar också med en film. Vi visste att vi måste hålla på länge, så vi avslutar med film mellan nattbio. Ja, just det, mellan 3 på natten till 5 på morgonen. Efter diskot och så. Då kör vi alla filmer. Och det var för de värsta så att säga. Ja. Och sista kvällen kommer jag ihåg. Då körde vi Djungelboken alltså. Då satt alla värstingar och sjöng med här i Baloo och annat. Alltså, det var fullständigt sällsam historia. Alltså. Alla värstingar satt och sjöng med Baloo. Kung Louie sjöng där. Alla hängde med. Jag tyckte det var skitkul. Alltså. Så gick man hem klockan 4:30, 5:00. Gick man ner mot Slussen. Ja, häftigt. Så det höll på med alltså, ett antal år. Sen blev det Vattenfestivalen. Då körde vi nattbio där också de första åren. Vissa av mina gamla polare från Kungsan-tiden gick det inte så jävla bra för. En del är döda idag, andra träffar jag här på Sergels torg i Stockholm, fasta i tungt narkotikaberoende. Jag har ju kopplat en jävla massa skit om man ska uttrycka lite vulgärt. Det var ju rån, det var ju misshandelsfall, droger. Och som sagt, en hel del av, eller en hel del ska jag inte säga, men ett antal av de här killarna som var med, som vi kände, och gamla polare, de är döda idag. Och minns man det, då ser man ändå att det här var allvar. För att till slut så är det folks liv som gick åt helvete bara för att de umgicks med fel kretsar och gjorde fel grejer. Vi var hela tiden så att vi skulle ha adrenalinkickar. Okay? Vi skulle alltid vara värst. Var en innebar skulle vi vara värst. Okay? Sen så märkte jag, så blev jag jätteorolig. Så här, för alla mina kompisar började försvinna.
Okej. Okay. Då körde ihjäl sig, några blev ihjälslagna. Paolo försvann ju med Stockholmsnatt och hela filmen, så söks han iväg liksom, och sånt. Och då tänkte jag, vad ska jag göra? Liksom? Jag vill också uppmärksamhet. Nu när man är vuxen kan man ju resonera som så. Då tänkte jag, jag ska också vara värst. Och vad är det som är absolut värst? Och då tänkte jag, men det är nog ändå Främlingslegionen. Jag fick ju lära mig att Roberto von Wesby, som är, kan allt och vet allt, är ju så liten. Tycker man att man har koll på Stockholm och har hängt i Kungsan så här, helt plötsligt står man där med tre gängledare från Marseille, två från Birmingham, en från Londons utkanter och en galen tysk. Då tänker man, vi fick göra väldigt, väldigt många väldigt roliga saker. Är det en lärdom du har dragit helt enkelt, att du tror gott om människor istället nu? Nu låter jag som en zen-munk när jag säger ja, svarar ja på den frågan. Men ändå, alltså, jag åkte ner för att slåss. Jag tycker fortfarande det är kul att slåss. Alltså, kamp. Vad är det? Kampsport eller om man kollar på... Krig är fel, men att vara soldat är extremt kul. Efter 5 år som militär återvände Roberto hem till Sverige. Idag är han religionslärare på en gymnasieskola i Haninge. Från Kungsan till religionslärare tror jag att det är ganska stort steg. Men från att vara militär till religionslärare tror jag inte faktiskt att det är ett så stort steg. Både Paolo och jag har fått en väldigt religiös uppfostran, trot eller ej. Alltså. Jag har ju varit korgossa till och med. Men däremot, jag tror banden med alla militärer är religiösa. Det finns en berömd amerikansk general som har sagt, i skyttegravarna finns det inga ateister liksom. Här ungefär tror jag att pingisborden stod 1985. Och här brukade vi hänga, jag och min barndomskompis Roberto, Liam Nordberg som jag senare spelade mot i Stockholmsnatt, och Roger Tiqualo som var med och bildade Non-Fighting Generation. Idag ska vi träffas alla fyra för första gången på nästan 20 år. Tonåren är den tid när man tar de första stapplande stegen in i vuxenvärlden. När man börjar forma den person man slutgiltigen blir. Men är dina tonår fulla av våld, rån och till och med kompisar som dör, så kommer det sätta djupa, djupa spår i din personlighet, spår i din själ. Och det som hände mig och mina kompisar här i Kungsträdgården kommer vara kvar resten av våra liv. Det har gått nästan 20 år sedan kravallerna i Kungsträdgården. 20 år sedan tusentals ungdomar slog sönder Stockholm City och spred skräck på gatorna. 20 år sedan kvällstidningarna spekulerade i vem som var kungen i Kungsan. Idag ska 4 av de ungdomar som var på plats träffas för första gången sedan 80-talet. Roger Tiqualo, värstingen som blev vald till första ordförande i Non-Fighting Generation. Idag arbetar Roger fortfarande med ungdomsfrågor som projektchef på kulturförvaltningen i Stockholm. Liam Nordberg, skådespelaren som rånade värdetransporter och idag är frälst. Roberto Gisler, Paulos barndoms-